Grundläggande principer. Hur man lever hälsosamt. Du måste ta en positiv inställning till livet och dess problem. Bada varje dag för att rengöra döda celler, toxiner och öppna porerna i huden. Frihet från stress som är den värsta fiende till hälsa. Tvätta händerna flera gånger om dagen. Speciellt när man är offentligt. Så mellan 6 och 8 timmar dagligen. Ät så naturligt som möjligt. Grönsaker, spannmål, frukt, fjäderfä och lite rött. Kör bort från mättat fett, kolhydrater, kolesterol, socker, salt och härdade fetter. Vi är vad vi äter. Ingen rökning. Inga droger och bara lite alkohol. Motion, speciellt promenader. Cykling och simning. Upprätthålla balansen mellan det sociala, andliga, mentala och fysiska. Skratta är den bästa lösningen för alla sjukdomar existerar och är gratis. Älska livet och ta hand om din kropp. Lycka till och njut hälsosamt liv.